Foregrip, tack. Foreskin, vad är det där idag? Japp, jag hittade lite lost foreskin här. Nej. Kissus. Kissus. Jesus. Det är den latinska benämningen, kissus. Kissus husus. Mm. Inte här inne. Va? Den kommer inte här. Jaha. Den bara knastrar här lite. Mm-hmm. Här är verkligen fields of barley, hör du. Vi kör mot lite jänkare istället, tycker jag. Jägare? Jänkare. Jag bytte server. Ja, Emma. Mm. Jag orkar inte. Vadå, vad sa jag? Har du aldrig hört uttrycket jänkare? Nej. Du är så ung. Vad har jänkare med amerikaner att göra? Yankee kommer ifrån, naturligtvis. Ah. Korta kavaj och röda byxor, röda byxor. Röda byxor, röda byxor. När jag säger Sture säger ni plan. Sture. Plan. Sture. Plan. Det är väl två hjälm, men två hjälmar bredvid varandra. Är det... Mm-hmm. Vad är det för någon lure? Ja, precis. Luremus. Det kommer uppifrån backen där vi kommer ifrån. Jag är död. Nej. Fuck, jag ser inget alltså. Nej. Det lär ju sitta folk och trycka här där borta. Skoja inte. Nu kommer väggen där. Ja, där är han. Nej. Där är han, ja. Jo, där är han. Där är han. Oj, stå still, lilla vän. Vad fan, dö. Ja! Ja! Snyggt, snyggt. Han blev inte knockad. Vad hade han då? En kar! UMP eller AK? UMP kommer inte jag behöva nu. Nej. Eller AK? AK kommer inte. Hörde du det där? Mm, jag hörde det. Det var väldigt nära. Åh, jävlar! Jag vet inte var. Jag ser ingen rök eller någonting. Inte jag heller. Sju, måste jag sex, bara sätta på det jävla fem, siktet! Fyra, tre. Va? Han har någon jävla adrenalinspruta? Ja, den har han tagit i lådan. Den är... Men... Sätt dig upp, gubbe! Du har också folk uppe till vänster. Jag tar den där stenen. Ja. Adrenalin. Fick du mer adrenalinsprutan? Nej. Höger. Oj, käften. Vänster, höger! Nej, nu skjuter de. Ja. Jag var ju den alla tittade på. Ja, exakt. Men sexa, snyggt. Sexa! Bra gjort. Sitter du och dagdrömmer eller vad gör du? Nej, jag har tryckt på ready för länge sedan. Jaha, det är jag som inte gjort det. Nu failar jag. Inte jag. Men vi flyger så långt vi kan. Ja. Titta på himlen, håll käften bara. Sen till mig med. Alltså, varför ligger det ett helt... Ja, en UC gömde sig bakom dörr. Dörren. En UC. Tack. Våning två här, regivering. Hjälm. Oh, en buggy står precis utanför här. Nämen. Till oss. Ja. Drog du nitlottshusen eller? Ja, det verkar inte bättre. Här ligger en till AK om du inte har något vapen. Ja, jag kommer. Jag har en Uzi, men... Åh, oh, då kan vi ha samma. Jag också Uzi. Här är den. Kom. Som så här högstadieelever, bästa kompisar som färgkoordinerar kläderna innan vi går. Ja. Vad är buggen? Ah, vad är bilen? Ah. Vad är det någonstans? Där. Ser ut som du sitter på botten. Det gör det faktiskt. Skit inte i min bil. Vad sa du som skita i bilen? Alltså, om jag måste... Helst vill jag göra nu en P. Jaha, den tog, vad är det jag tog? Jaha, fuck off. Vänner. That's what friends are for. Oops!
It's only hey, hey, hey. I might fall from a tall building. I might roll a brand new car. Här tar vi. Vill du ha en jacka så ligger en jacka här. Fan. Var det din gamla jacka? Ja. Den var likadan som den jag har. Jacka. Var det din gamla jacka? 5 minuter i Mylta och du börjar redan prata som urinvånarna här. Jag har inte sprungit så mycket här. Inte så mycket. Nej. Bara lite. Utmärkt, min kära Watson. Det är verkligen Mensa som håller på att spela upp här. Ja. Machete. Machete. Jag vill ha något mer. Det märks att du är trött. Det är så här en rambling. Jag vill ha något mer. Jag vill ha en här, egen måne. Som jag kan åka till. Men alltså statsmässigt så är faktiskt AK:n en av de bästa. Det säger du. Det har jag kollat upp. Det... Oh, ja, men vad gör du? Titta, ingenting. Jag bara kollade himlen. Jag tänker att det kommer vara mycket här. Ja, det kommer en jeep. Han jagar oss. Skjut han. Chilla. Fan, det går inte att sikta när du kör som en orm. Va? Vad gör du? Jag försöker stanna. Oh my god, det är några i det andra huset. Åh jävlar, jag sitter fast. Nej, kom. Nej, han loppar honom. Han är död. Va? Han är död, de är döda bägge två. De kanske tar, om de tar skydd här så då engagerar jag som ett jävla as. Ja. Såklart. Det är självskrivet, men jag tänkte jag ville vara tydlig. Kommunikation. Nu kom din hals och förstörde stämningen. Nej, men jag svalde. Ja. Okej, jag ska gapa istället så halsen inte är stängd. Här sitter vi som några jävla smyglyssnare. Peeping Tom sitter och tar på sig själv och lyssnar på pistolskott. Ja. Det är redo. På en, hörru. Nu. Jo, nu hörde jag dörr. Han kommer gå genom garaget och dö. Där är han. Nej! Missar du? Ja. Oj, fuck! Han är på mig! Är han död? Åh, jävlar, jag har nästan där. Han kommer runt. Han kommer runt förbi mig. Ja. Oj, nu kommer väggen. Fan, jag kommer dö av väggen. Nej, det var ju inte fan du! Vänta, jag tar honom. Kom efter mig. Han skjuter på mig! Där kommer väggen. Han skjuter på mig. Nej. Släpp in mig. Nu dör jag. Nej. Ja, det var jag som dödade dig också. Vilket svin. You died outside play zone, friendly fire. Mhm. Och nu dör du. Ja. Topp 10 i alla fall. Vilket värdelöst avslut på rundan.